står at 205, det ødelægger fandme manus af 200. Hedder 6, så var det kreden af 230, ja. Hedder 4 manus. Venstre 5 over kreden af hedder 5 manus. Venstre 5 over kreden af hedder 5 manus af 250. Hedder 4, 80. Venstre 4 plus. Venstre 4 plus af 230. Hedder 5, 100. Så har du venstre 3 plus 180. Venstre 4? Ja. Venstre 4 minus, nøy på något. Og höger 4, 80. Nøy på något. 80. Höger 4 plus, över kryden 80. Höger 4, överlätet kryden smalt 80, dubbelvarning. Kryden 30, höger 2 plus lucka. Kryden 30, höger 2 plus lucka. 150. Vänster 2 hinder inom. Vänster 2 hinder inom. Vad är det nu? Höger 3 40 här. Höger 4 100. Vänster 3 minus hinder inom 120. Vänster 3 minus hinder inom 120. Vänster 6 överlitet kryden 250. Vänster 6 överlitet kryden 250. Så kryden 40. Vänster 4 plus över kryden 100. Vänster 4 plus över kryden 100. Kryden till höger 4 plus 50. Vänster 3 plus över kryden 180. Vänster 3 plus över kryden 180. Vänster 4 minus över kryden till varning höger 3 plus sten in och ny på något. Vänster 4 minus över kryden till varning höger 3 plus sten in och ny på något. Så vänster 3 plus 40. 50 varning vänster 3 ny på 1 minus vägskäl. Vänster 3 ny på 1 minus vägskäl. Ja, det är bra. Så vänster 4 50 höger 2 plus hinder in och. Höger 2 plus hinder in och. Till kryden i vänster 4 minus 80. Sen har du kryden i vänster 4 minus höger 3 plus över kryden 50. Varning höger 2 plus nöj på minus lucka. Höger 2 plus nöj på minus lucka. Och vänster 3 30. Höger 4 plus. Vänster 3 plus halv lång 30 höger 2 plus. Höger 2 plus 80. Litet kryden i vänster 3 plus, nöj på något. 40, vänster 3 minus. Nöj på något, 40, vänster 3 minus. 40, kryden i vänster 3 plus, nöj på något över kryden. I höger 4 halvlång, nöj på 3 minus. Höger 4 halvlång, nöj på 3 minus. Till varning, feldoserad höger 2 plus över kryden, lucka. Feldoserad höger 2 plus över kryden, lucka. Till vänster 2, vinder in och 30. Höger 2 plus, halvlång. Till vänster 350. Ja, vänster 350 här framme. Vänster 4 över krön, lång, ny på 3. Ny på 3. Höger 3 över krön, halvlång, ny på 2 minus. Höger 3 över krön, halvlång, ny på 2 minus. Vänster 3, halvlång, ny på 2 plus. Ny på 2 plus 60. Vänster 5, höger 4 minus. Vänster 5, höger 4, minus 30. Kryden 30, vänster 3, minus 30. Vänster 3, minus 30. Mål i höger 2, plus över kryden asfalt. Mål i höger 2, plus över kryden asfalt. Vänster 3, minus 40.